Jag satt här om dagen och läste min tidning, en dag som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar man drömt, som en efter den har tagit slut. Då såg jag en bild av en flicka med en skadeskjuten kråka i famn. Hon springer iväg genom skogen så fort som hon bara någonsin kan. Hon springer med fladdrande lockar, hon springer på taliga ben. Hon hoppas och tror och hon bönar och ber att det inte ska vara för sent. Flickan är liten, hennes hår är så ljust och hennes kind är så flämtande röd. Och kråkan är klumpig och kraxande svart, och om en stund är den alldeles död. Men flickan springer för livet med en skadeskjuten kråka i famn. Hon springer mot trygghet och värme, för det som är riktigt och sant. Hon springer med tindrande ögon, hon springer på taliga ben. För hon vet att det är sant, det som pappa har sagt, att finns det liv är det aldrig för sent. Och jag började darra i vånda och nöd, jag skaka av rädsla och skräck. För jag visste ju alldeles tydligt och klart att det var bilden av mig som jag sett. För mitt hopp är en skadeskjuten kråka, och jag är ett springande barn som tror det finns någon som kan hjälpa mig än, som tror det finns någon som har svar. Och jag springer med bultande hjärta, jag springer på taliga ben. Och jag bönar och ber, fast jag egentligen vet att det redan är alldeles för sent.